vart fäster vi blicken någonstans? Magnus inledde den här gudstjänsten med att läsa från psalm 121. Jag ser upp emot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta, han vakar ständigt över dina steg. Den här morgonen får vi vara människor som sträcker oss till Gud. Och det bibelord som jag tänkte utgå ifrån den här morgonen är då från Johannes evangeliet i 4:e kapitlet. När Jesus en vanlig dag i hans liv, det kanske inte riktigt ser ut som din vardag och min vardag. Han vandrade runt tillsammans med sina lärjungar, de närmaste som hade lyssnat till honom och börjat följa honom. Och de kommer till en stad som heter Sykar, och där finns en brunn. Och Jesus är hungrig, han är trött efter vandringen och han är törstig. Och lärjungarna tar sig in mot staden för att handla mat och äta. Och det är vardag. Och där vid den här brunnen så kommer en kvinna ut och hon är där för att hämta upp vatten. Och det här området ligger, den här staden, byn, ligger i Samarien. Och det pågår en konflikt sedan flera hundra år mellan det judiska folket och de som bor i Samarien. Man litar inte på varandra, man har inget förtroende för varandra, man försöker hålla sig ifrån varandra. Och bland annat tillber man Gud på två olika platser. Och allt det där går tillbaka till en konflikt när folket, Israels folk, en stor del av det blev förflyttade under babylonisk fångenskap. Och de som var borta från Israels land, de höll kvar och höll fast vid tillbedjan i Jerusalem när de återvände. Och de som blev kvar, de tillbad i Samaria, i ett annat område. Och nu är Jesus då här och möter den här kvinnan. Och han kliver över i alla fall två stycken då kulturella gränsdragningar mellan folk och mellan en man och en kvinna som för samtal. Och det är mitt på dagen, så vi förstår att det är någonting med den här kvinnan som bryter också mot mönstret i samhället. Hon är där ensam, inte tillsammans med de andra kvinnorna tidigt på morgonen och hämtar vatten, utan hon går dit själv mitt på dagen när ingen annan förväntas vara där. Och så tilltalar Jesus henne. Ge mig något att dricka, står det i bibelordet. Ge mig något att dricka. Lärjungarna hade nämligen gått bort till staden för att köpa mat. Hur kan du som är jude be mig om vatten? Jag är ju en samarisk kvinna. Och det där bibelordet, det där samtalet, inledningen av samtalet, målar upp hela den här konfliktbilden. Och så tar samtalet en snabb vändning till någonting annat. Och det är Jesus som öppnar upp för att livet handlar om mer än mat, dryck och att få sina fysiska behov stillade. Livet handlar också om vart vi är på väg som människor. Hur vi tillber. Och om vi tillber, om vi öppnar våra liv för Gud och tar emot honom. Och det är Jesus som tar in samtalet på det området. Om du visste vad Gud har att ge dig. Och vem det är som säger till dig, ge mig något att dricka. Då skulle du ha bett honom. Och han skulle ha gett dig levande vatten. Ett liv från Gud som skulle bubbla fram. Jesus sätter ord på den där längtan som kan finnas hos dig och mig som människa. Och som han vill bjuda in den här kvinnan i det här samtalet till att öppna sig för. Och han beskriver det där livet från Gud som det vatten som ger dig en källa i dig med ett flöde som ger evigt liv. Gud vill komma in i det som är ditt liv, säger han till henne. Och Gud vill att det där livet från honom ska pulsera i dig som levande vatten, som livgivande vatten. Ständigt där.
Det ska bryta fram kraftfullt i ditt liv och finnas där som en källa. Guds egen närvaro. Och så där inledningsvis så anar vi att kvinnan, hon förstår inte vad Jesus riktigt pratar om. Han har bett henne om vatten och sen så handlar samtalet om någonting annat. Men det slår an någonting i henne. Det slår an någonting i hennes liv. Så hon säger, Herre, ge mig det vattnet så att jag aldrig blir törstig och behöver gå hit efter vatten. Och i den där meningen så öppnar sig verkligen någonting av hennes inre. Som hon kanske aldrig har någon att prata om eller sätta ord på. Det där varför hon är ensam mitt på dagen och hämtar vatten och inte tillsammans med de andra. Det öppnar upp liksom fältet av att leva i en hederskultur och ha hamnat vid sidan av den. Att bli skambelagd och utputtad ur den gemenskapen. Och det uttrycker en konkret längtan efter att slippa skammen, skulden, utanförskapet. Låt mig slippa gå hit och hämta vatten. Låt mig få del av ett vatten som blir den där källan så jag slipper det som plågar mitt liv. Och Jesus tar hennes öppning av det där inre livet och kliver rakt på. Och vi kan bara ana att det sker med en barmhärtighetens ton och en värme som gör att hon kan ta emot det han säger. För han sätter ord på det som är hennes smärtas punkt. Och det kan ju se olika ut för dig och mig som människa. Vad det är som vi bär med oss från det förflutna som gör att vi känner det räcker. Jag behöver dig Gud. Jag behöver någonting som gör skillnad, som gör att jag kan släppa taget av det som har varit och börja leva livet här och nu. Men för henne handlar det om hennes närmaste relationer. Så Jesus säger, gå och hämta din man. Och hon svarar, jag har ingen man. Och Jesus säger, du har rätt när du säger att du inte har en man. Fem män har du haft och den du nu har är inte din man. Så Jesus undviker inte att sätta ord på det som är hennes innersta smärtpunkter. Relationerna som har gått sönder. Utstöttheten ur samhällsgemenskapen. Vad allt det där har gjort med hennes liv och vad hon är bärare av. Jesus säger som det är och i det så förmedlas att det finns en barmhärtighet från Gud att ta emot. Hon fortsätter samtalet och nu handlar det just om den här kärnpunkten i den religiösa konflikten. Vad ska man tillbe någonstans? Vad är rätt att tillbe Gud någonstans? Är det i Jerusalems tempel eller är det på berget som ligger alldeles i vårt närområde? Och det som Jesus säger att de där platserna, de har förlorat sin betydelse. Det är inte på de där platserna du kommer söka Gud, utan Gud söker dig där du är. Gud kommer nära dig och fyller på ditt liv så att du kan tillbe honom där du befinner dig i livet. Så här står det i bibelordet. Den tid kommer, ja den är redan här då alla sanna gudstillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Ty så vill Fadern att man ska tillbe honom. Gud är ande och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Vad kan det betyda för dig och mig? Att tillbe Gud i ande och sanning. Om det säger någonting om att Gud kommer oss till mötes där vi befinner oss. Och vi ska möta honom med öppna liv och säga som det är. Tala sant om oss själva och till Gud. Vi behöver inte förställa oss eller dölja oss utan vi vill komma med det som är vår smärta, med det som är vår sorg. Med det som är vår längtan, med det som är våra förhoppningar och glädje. Och säga, här är jag.
Här är jag med mitt liv, Gud. Jag låter det välla fram ur mitt allra innersta som är äkta, som är livet som jag lever. Kanske inte det liv jag alltid önskar mig eller som jag är glad och stolt över, men så som det är ropar jag ut med mitt liv till dig, Gud. Och jag möter dig med ande och sanning med mitt allra innersta och jag talar sant inför dig med mitt liv. Den där innerliga ärligheten efterfrågar Gud hos den som kommer till honom. Och så inser hon att Jesus är någonting mer som kan tala till henne på det här sättet och säga att hon är välkommen hem till Gud. Hon som är utstött ur all annan gemenskap. Utom kanske den som innefattar pågående övergrepp och smärta. Vad vet vi fullt ut om den här kvinnans situation? Men hon säger, jag vet att Messias kommer, alltså den smorde. Och när han kommer ska han låta oss veta allt. Han ska tala sant om våra liv. Och hon har ju mött nu en man som talar sant om henne. Och Jesus öppnar upp och säger, ja men du har honom framför dig. Det är jag, den som talar till dig just nu. Och det är som Jesus säger, du behöver inte vänta och hoppas och längta längre. Gud har också kommit dig till mötes. Han är här. Och jag tänker några saker nu, utifrån den här texten, till dig och mig där vi befinner oss. Vi får vara som den här kvinnan i mötet med Jesus och ta emot Jesu inbjudan. Att det finns en Gud som möter oss där vi är i våra liv. I det som har varit, det som är just nu och det som vi anar in i vår framtid. Vart vi är på väg någonstans med våran önskan och våran längtan och våra förhoppningar. Gud säger, han är här och möter oss. Han står inför ditt och mitt liv och erbjuder också att ur våra liv ska källor av evigt liv kunna flyta fram. Han talar sant om det som är dina och mina smärtpunkter. Vi behöver inte förställa oss. Vi får tillbe honom i ande och sanning. Säga som det är. Så vad är din och min djupaste längtan? Sträcker den sig också till Gud? Öppnar den upp våra liv till Gud? Det finns en text i Jesajas bok i Gamla testamentet i 55 kapitlet. Som uttrycker det där löftet. Kom alla ni som törstar, kom hit och få vatten. Kom även om ni inte har pengar. Förse er med säd så att ni får äta. Kom och få säd utan pengar, vin och mjölk utan att betala. Varför lägger ni pengar på det som inte är bröd eller lön på sådant som inte mättar? Lyssna till mig så får ni äta gott och njuta av feta rätter. Kom till mig och hör noga på. Lyssna så får ni liv. Jag sluter ett evigt förbund med er. Ser ni att det är samma bildspråk som Jesus använde sig av? Att låta det som är vardagens bekymmer, det vi sträcker oss efter, det som fyller våran tillvaro, där vi kanske söker att mätta oss utan Gud med livet och tänker att allt ligger i vår egen kraft och förmåga att ta till oss och dra ner saker in i våra liv eller dra in saker i våra liv av resurser som vi behöver. Och så använder Gud samma ord och säger, det pekar mot något mycket större. En Gud som kommer och bär ditt liv. Vad lägger du ditt liv till? Vad sträcker du dig efter? Sträcker du dig också efter Gud som den här kvinnan gjorde i det här mötet? Med Jesus. Himlen är öppen för tillbedjan. Och det andra jag tänkte utifrån den här texten. Det är att den här säger någonting om hur vi som församling behöver förstå och förmedla tro på Jesus. Att möta andra precis som vi själva har blivit bemötta av Jesus. Med hans barmhärtighet och ömhet. Så vill Jesus möta dig och mig och så vill Jesus att du och jag förmedlar tro
och vem Gud är in i nästa människas liv. Den värme Jesus mötte henne med så öppnade upp hennes liv, där han satte ord på och pratade och bjöd in till samtal om det som var jobbigt och svårt och öppnade det inför Gud. Du kan också få del av en källa av evigt liv som aldrig tar slut. Att förmedla tro och liv på Jesus så att samtalet fortsätter. Och jag tänker att det är avgörande för oss som kyrka, vi som tror, hur vi möter den människan som börjar ställa frågor med sitt liv och uttrycka sin längtan efter ett evigt liv från Gud. Liv som gör skillnad, som förändrar det som är tungt och svårt. Och jag delade tre stycken som egentligen var fyra ledord som jag har med mig in i det här året, i årets första predikan. Och det var ordet mod. Att gå utanför vår bekvämlighet så som Jesus. Gå in i situationer med mod utifrån det som är Guds liv också för en annan människa. Att göra det med ödmjukhet, att vara människor som söker Gud och låter honom forma våra liv. Att göra det med barmhärtighet och ömhet. Och här kommer vi behöva pröva oss fram hur vi hittar orden som leder samtalet även in på de här områdena och inte bara rör sig om vatten, mat och bröd. För många år sedan, när jag var en ung man och inte gammal och ledbruten, så väcktes den där längtan hos mig att kunna hitta de där orden, att förmedla tro till människor som ännu inte trodde. Jag gjorde lumpen, var inkallad i det militära och vi hade varit ute i tält för första gången, några stycken, 16 stycken i samma tält tror jag vi var. Och hade försökt börja lära känna varandra lite och dela vilka vi var. Och de flesta delade sitt liv av fester, alkohol och ligga runt. Ha sex med så många som möjligt. Och min berättelse om liv just då var ju att jag var troende på Jesus Kristus och snart skulle gifta mig. Så när jag formulerade det i det där tältet när det var min tur att säga något om mig, så blev det knäpptyst. Min berättelse om liv då var inte festande och party, utan det var efter lumpen ska jag gifta mig och jag är kristen. Stämningsdödare i det där rummet var jag den gången. Men det mötet och den stunden av tystnad som snabbt gick över till att nästa fick berätta sina festberättelser. Det där väckte liksom den djupgående längtan i mitt liv. Att hur kan jag då förmedla den här tron mer än bara orden jag är kristen och det är bra för mig. Det ledde till tårar, det ledde till bön i mitt inre. Och några dagar senare så är vi ute igen och ska skjuta prick på några måltavlor på en skyttebana. Märklig upplevelse detta. Jag vet inte om jag hade gjort det idag, men så var det. Och jag hade gått åt sidan, jag hade tagit fram mitt nya testamente och jag läste det och jag bad. En bit bort från de andra i gänget som snart skulle skjuta. Och så är det en kille som går runt och delar ut hörselpropparna och ska liksom förbereda oss för skytteövningen. Och han kommer fram till mig och jag ber när han frågar, vad gör du för någonting? Och jag säger liksom ett försök att säga, hur ska jag säga ordet att jag ber utan att säga att jag ber? Så jag säger, jag snackar med farsan. Och det var nog lika kryptiskt som det var för den här kvinnan när Jesus pratar om att om du visste vem det var som frågade dig om vatten så skulle du be honom om vatten. Och han står där utan någon hink och tar upp vattnet med, medan hon har hinken att göra det med. Och den här killen, han
Han sätter sig ner och så säger han, jag brukar också prata med min farsa ibland. Han dog för några år sedan. Så han knyter an till att han fattar att det här handlar om någonting mer än att prata med sin pappa. Men för honom är det hans fysiska pappa som har dött alldeles för tidigt. Och han sätter sig och vi börjar samtala. Och jag får ju säga, jag ber ju till Gud. Och försöka förtydliga det som var så kryptiskt. Och det blir ett samtal om Gud och Guds längtan. Och han har ju hört, han är en av dem som har suttit i tältet och hört att jag har sagt att jag är kristen. Och nu blir det ett samtal om det som är svårt i hans liv den stunden. Att hans flickvän har blivit tagit till ett sjukhus med magsmärtor och han är orolig. Och jag säger, jag ska be för henne innan skytteövningen. Och han går vidare och delar ut hörselpropparna. Och 2 dagar senare när jag möter honom igen så berättar han att i den stunden hade smärtan i hennes mage på sjukhuset försvunnit. Och hon hade fått åka hem. Och det där öppnade upp hans liv för att kanske börja mer säga hur det var och tillbe Gud i ande och sanning. Låt oss vara en församling som fortsätter att pröva oss fram i att sätta ord på det fantastiska verkligheten att det finns en Jesus som kommit oss till mötes med sin barmhärtighet, med sin värme, med sin ömhet som har sagt, du är också en människa som får tala sant med Gud, tillbe honom och ta emot ifrån honom. Låt det vara våran berättelse om vem Jesus är i den här tiden. Och nu, där du är i den här stunden, låt oss fortsätta in i tillbedjan. Magnus och Andreas ska leda oss i det. Kom med din bön och uttryck det som är sant om ditt liv. Låt Jesus vidröra det och låt honom möta dig där du är. Vi ber och tillber. Och det ska vi göra. Och det ska vi göra i 3 sånger som alla 3 handlar om Jesus. Med Jesus som 3 sånger. Och det skulle kunna vara den samariska kvinnan som hade kunnat skriva den första sången, tror jag. Jesus den skönaste, dyraste, renaste. Motgångar möter mig. Aldrig stöter mig bort från din goda och heliga famn. Människor glömmer mig. Herre, du gömmer mig in till ditt hjärta och nämner mitt namn. Så låt oss nu vara inför Jesus i de här 3 sångerna och vi ber att Gud ska göra sitt verk i oss på det sätt som du behöver. Så sitt bara och slut ögonen och var tyst under musiken eller sjung eller stå upp. Låt Jesus få möta dig där du är. Let the battle last.
Tack så mycket.